Ja det du, din gamla kaffemördare. Vi har samlat oss här idag. Nej, nej ja... Det ska inte vara religiösa. Men vi ska prata om 5G. Det ska vi. Ja. Och du har ju intervjuat eh, inte bara en, inte två, inte tre, utan fyra tilloperatörer i Sverige. Ja. De, de fyra mest eh, relevanta om man kollar till vilka som har nät utbyggt. Mm. Många andra köper in sig på de här näten, mindre operatörerna. Ja, så de, de använder ju samma nät. Så då, då är ju samma egenskaper eh, gällande för eh, underoperatörerna, så att säga. Mm. Mm. Eh, och eh, jag har kaffe, så låt oss prata om eh, 5G. <laughs> Eh, kan, kan vi sammanfatta det som att alla konstaterat att de inväntar den här auktionen. Mm. Som, eh, när vi inledde intervjuerna så visste vi inte när den skulle ske. Så alla operatörerna berättade i princip att ja, men vi, vi är väl förberedda för att kunna bygga ut eh, 5G, men vi måste invänta auktionen. För vi vet, om vi inte vet vilka frekvensband och vil hur mycket spektrumutrymme vi kommer få, så kan vi inte sjösätta eller planera några tjänster eller nät i detalj. Eh, det är ju, deras planer är väldigt upphängda på exakt vilka frekvensband och hur mycket frekvensutrymme de får. Eh, så det, det, det var i princip konsensus bland alla operatörer. Precis. Eh, vi fick ju också svar på huruvida man kan använda alltså nuvarande frekvensband för 4G, men jag antar att det även gäller eh, 3G eller? Ja. Man kan ha de frekvensbanden för 5G och svaret var ju ja, men då lanserar man någon form av halvbakad 5G-tjänst och de frekvensbanden som man har för 5G tar man på bekostnad av 4G. Och eftersom varenda svensk idag har en 4G-telefon så är det lite pistol mot fot att göra så. Ja, och eh, Telia gick också ut med det att eh, de, de kommer ju bygga ut och uppdatera, och modernisera 4G nätet samtidigt som de bygger 5G. Eh, och över, över tid kommer de plocka bort utrustning från 3G och eh, till slut, eller 2G och 3G. Längre fram i framtiden förmodligen 4G också när 5G dominerar allting. Det ligger ju ganska långt fram men det kommer ju förmodligen bli så också. Eh, och, och då kommer ju då kommer ju 5G gå över de andra frekvensbanden också. Eh. Oj. Oj Se där! Vad Se där. var det som tappades bort? Det var den där ja. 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 <laughs> Nej men vi fortsätter. Ja. Så man kan ju tänka sig att på sikt så kommer vi bara ha 5G idag. För mm. Första generationens 5G är ju inte riktigt 5G. Det är ju lite kvasi i 5G. Ja, får alltså... Har anor i 4G på, det, på ett sätt vis. Det är ju 5G i det att eh, själva radiotekniken är 5G mm -hmm. eh, oavsett vilka frekvensband man använder. Det här Next Radio som det kallas, det är ju nästa generations radioteknik. Eh, om du använder den över eh, lägre frekvensband som du använder med 4G får du bättre hastighet och lägre latens helt enkelt för att det är bättre radioteknik. Det. Eh, den, du, kan ju, du uppnår ju bättre latens, lägre latens än du gör med wifi och liknande. Mm. Om du skulle köra över samma frekvensband som du gör över wifi. fi eh, det, det är ju det är moderna teknik oavsett vilket frekvensband du kör på. Men det, det vi får nu, det är ju det som kallas sub 6 GHz eh, 5G. Och det betyder helt enkelt att det körs i frekvensband under 60 GHz. Och där du, har ju, du har ju bättre täckning än du har i de jättehöga frekvensbanden. Men å andra sidan så är bandbredden inte lika, lika hög som du kan nå i liksom 30 GHz eller 60 GHz eller vad det nu kommer att handla om längre fram. Just det. Eh, vi frågar också tre om en 5g-satsning, eller satsning och satsning. De testar ju eh, 5g i begränsad utsträckning. Det är väl i Globenområdet? Ja, Globen i Enskede. Ja, och, ja, och eh, där kör man ju av befintligt 4g-frekvensband. Eh, så det är ju den här, ja, sämre lösningen så att säga, som vi pratade om tidigare. Men det är bara för, för test och för att faktiskt testa tekniken eh, skarpt. Så det är liksom ingen regelrätt eh, lansering det handlar om från deras sida. Nej. Eh, och det vi ville freda på från början var ju när 5G kommer till Sverige. Och vi fick väl inga konkreta svar förutom alla sa att vi inväntar aktionen från PTS och den dröjer på grund av eh, säkerhetspolitiska skäl kan man mm. säga. Ja, det är ju hela den här Huawei-historien med eh, de, de är ifrågasatta ur säkerhetssynvinkel. Eh, eh, och då, eh, in, då var ju svenska regeringen också tvungna att agera på det och då blev ju den här lagen om eh, elektronisk kommunikation, eh, blev ju ett, ett, en ändring av den. Eh, som gör att de måste ta rikets säkerhet i beaktande eh, när nya nät ska rulla ut. Eh, och då var, var PTS tvungna att för, försena den här eh, auktionsprocessen. Eh, och det, det vi inte visste från början var när kommer det här sked, de här för det är väl och Försvarsmakten som har någonting att säga till om nu. Det ja. har vi inte förut. Nej. Mm. Eh, och det vi inte visste innan var eh, hur lång tid kommer det här ta? För det, det, kan, det kan ta ganska lång tid när de här förhandlingarna och diskussionerna ska, ska pågå. Eh, och så fick vi ju nyligen svaret på exakt hur lång tid det kommer ta. Faktiskt typ direkt efter att sista delen i din intervjuxerie gick ut. Ja. Eh. 13 oktober va? Ja. Mm. Så i slutet av året eh, kommer auktioner för 5G-licensen ske och först när de har vunnit sina, eh, sina licenser och vunnit sitt spektrumutrymme, då kommer de kunna börja bygga 5G-nät på riktigt. Och som det ser ut eh, så blir det som så att Telia och tre gör väl sina egna eh, nät medan Telia 2 och Telenor samverkar. Mm. Precis som de gjorde vid lanseringen av 4G, att de, eh, dela eh, infrastruktur för att få bättre täckning till sina respektive kunder. Då. Mm, och det är utanför storstadsområden och eh, turistorter. Mm. Eh, för i storstadsområden och turistorter bygger de sina egna nät också. Så auktion 13 oktober. När sker då faktiskt eh, lanseringen? Jag skulle tro att de hinner flera, kanske inte alla, men flera operatörer hinner sjösätta någon form av 5G nät under 2020. Mm. Mer så här typ, ja men vi 2020. Ja, ja. Vi, vi kan skicka ut pressmeddelanden att vi har ett 5G-nät mm. under 2020. Eh, men det lär vara ganska begränsad utsträckning för eh, de månaderna där eh, är väldigt, väldigt lite tid på att bygga ett 5G-nät. Och det är möjligt att de, att de inte bygga ut mycket inför. Men samtidigt så pratar vi också om att eh, många kunder, svenska konsumenter, då, kommer inte ha 5G-telefoner. För man köper ju inte 5G-telefon rimligtvis om det inte finns 5G-nät. Och det är också en sån grej som är lite halvdum att eh, framtidssäkra sig kring. Det kommer hända så mycket med 5G och kretsuppsättningarna för varje år som kommer nu. Mm. Så det blev först i och med lanseringarna, amen, ett år från nu, eh, februari 2021 när nästa Galaxy S-serie, nästa generations flaggskepp, kommer eh, 2021 som eh, 5G på allvar börjar ta fart i Sverige. då. Ja. Nej, det är då startskottet kan ske egentligen. Ja. Eh, så kommer det bli, kommer vara begränsad utsträckning i början men det är egentligen då det kan hända. Och sen kommer ju säkert folk köpa telefoner som har 5G. Eh, alltså, ja, att det är kompatibelt men nätet finns inte i Sverige. Nej. Så det finns säkert vissa kunder som kommer kunna, kunna ta del av det så fort det sjösätts. Mm. Men, eh, som man säger, för merparten av den breda massan så blir det ju en, en regelrätt lansering i början av nästa år. Mm. Eh, och några, någonting som några operatörer sa också att eh, grejen med den här aktionen som gör den så viktig att de, den måste ske är att eh, vilka frekvensband och det spektrumutrymme de får styr lite vilken utrustning de, de väljer i de här 5G-näten. Eh, så att de kan inte bara bygga upp tekniken i masterna för att vara redo dag ett. Eh, för då kanske de bygger med fel teknik. Så Det gör ju, försvårar ju lite arbetet med, annars hade de kunnat ha 5G-näten redo i, i bred utsträckning. Liksom den dagen de får sitt licensutrymme. Men så är det ju tyvärr inte riktigt. Bra poäng, tänkte jag mm. inte på. Mm. Eh, och sen en annan sak jag tänkte på var också det här med, eh, det har ju varit en fråga om det här med kommer Huawei stängas ute i Sverige eller inte. Mm. Eh, så blev det ju inte. Bokstavligt talat. Men det kan ju ändå bli så. <laughs> det blir en svensk kompromiss mellanvägs <laughs> oklar grålösning. grålösning. Vi vill inte vara ovän med någon men ni kan få pisk på handen. Men du är det konkret? Eh, PTS säger inte nej. Nej. Var kan Huawei få nej då? Eh, Säpo och Försvarsmakten måste säga till om alla licensiater licen i det svenska 5G-nätet. Mm. Och om Säpo och Försvarsmakten kommer fram till att, eh, att den här operatören tänker bygga med Huawei-teknik. Det tycker inte vi är pålitligt. Ni får ingen licens. Och min spekulation är att om de svenska operatörerna misstänker att de kanske, deras licens ryker på att de väljer Huawei-teknik, så väljer de att inte använda Huawei-teknik bara för att vara säkra. Mm. Eh, och och där, där, är ju, där är ju frågan, hur, hur nödvändiga är Huawei? För de, de, är ju lite, de är ju före konkurrenterna på vissa områden när det gäller 5G. Så det är ju inte så att eh, de svenska talen bara kan välja. Ja, men då, då stuntar vi Huawei helt och hållet. Vi bygger bara med Nokia eller Ericsson eller eh, vad de nu kan välja. Eh, jag tror i vissa, vissa områden kommer det vara svårt att, att bygga helt utan Huawei. Mm. Vi pratade om det här tidigare, att, eh, här på kontoret. Eh, det är många länder och företag som har, men, de har varit väldigt, väldigt kritiska till Huawei mm. men de har ändå inte satt ner foten ordentligt. Nej. Och det är ju för att Ericsson och Nokia eh, ligger inte lika långt fram i utvecklingen av sina, sin 5G-utrustning och Huawei har en mycket mer eh, komplett helhetslösning. Så mm. det är inte så enkelt som att säga Huawei Nej, men vi använder inte Huawei, vi kör på Ericsson och Nokia istället. Uh, hade det varit så enkelt så tror jag att uh, de här besluten har varit mycket lättare att fatta. Mm. Nu är en äh... fråga om, ja, men om vi stänger ut Huawei så kanske vi måste skjuta på lanseringen av 5G eller kanske rent krast få till en sämre 5G lösning i våra respektive regioner, i alla fall på kort sikt. Mm. Men det är ju som när, när EU beslutade att uh, ett direktiv till medlemsländerna att de, de, de får bygga med valfria operatörer, men de ska inte släppa in säkerhetskritiska eh, operatörer i eh, kärnnäten. Mm. Eh, Storbritannien valde ju att köra på exakt det, det direktivet. De bygger med Huawei, men bara i eh, mottagardelen, liksom i själva nätdelen, det som kallas eh, RAN. Mm. Eh, Medan kärnnätet, Core, där bygger de inte med eh, Huawei. Eh, och ja, ja, det, det verkar som att den, den lösningen är den bästa. Eh, med tanke på att Ericsson och Nokia, och de andra, inte har exakt alla komponenterna som behövs. Eh, eller åtminstone inte lika långt fram som Huawei. Sen får vi se vad som händer där. USA har börjat skrika högt över Supertimes lösning. Så. Mm, mm. Det kan bli spännande. <laughs> Men ska vi försöka runda av lite? Ja. Och sammanfatta. Eh, PTS aktion 13 oktober. Mm. Eh, lanseringen sker Skarp, troligtvis i en årsskiftet från ett fåtal operatörer. Men den riktiga lanseringen så att säga, på bred front blir en början på 2021 i samband med nästa generations telefonlansering Och det finns incitament för oss konsumenter att köpa en telefon med 5G för att vi faktiskt ha ett 5G nät i Sverige. Mm. Den berömda hörnan och ägget. Exakt. Och meningsfull utbredning skulle jag säga mot slutet av 2021, mm. eh, för det tar ändå tid att bygga ut den sortens nät. Väldigt mycket hashtag framtiden. Hashtag framtiden. <laughs> ja, men eh, vi tackar för oss hoppas att ni funnit det givande och eh, har ni mer förslag på vad vi ska täcka om 5G eller om vi ska... Ja. Vad ska jag komma till ens? Vill ni veta mer om 5G, eh, skriv i kommentarerna, eh, kom med förslag, sparka peklöv, så <laughs> löser vi det. Ja, det är så vi brukar lösa det. Här. Precis. Tack för mig. Ha det gott. Hejdå!